I den här presentationen ska vi gå vidare med argumenterande text och nu ska vi titta på hur en argumenterande text ser ut, alltså hur den är uppbyggd. Nu är det så här att argumenterande texter kan förstås se ut på ganska olika sätt, men det finns vissa saker som alltid återkommer. Sen den exakta ordningen kan faktiskt variera. Det jag går igenom nu, det är en typisk disposition som du kan använda själv ifall du är osäker på hur du ska lägga upp det. Det går alltså att göra på andra sätt än på just det här sättet. Men en vanlig disposition av argumenterande text ser ut lite åt det här hållet. Att först kommer en inledning. Och det här är inget konstigt, så är det med alla texter. Varje text har en inledning, en huvuddel och en avslutning. Men i en argumenterande text ska det också då finnas en inledning. Sen bör tesen komma. Tesen kan vara inne i själva inledningen eller komma precis efter själva inledningen. Det där kan man göra lite olika, men det är en fördel att tidigt presentera tesen för sin läsare, så att läsaren vet vad texten handlar om. Därefter kommer själva huvuddelen av texten. Och i en argumenterande text så består huvuddelen av argument och motargument. Hur man ska lägga upp det kan också variera, men ganska vanligt är att man kanske har tre stycken argument för sin tes och så tar man upp ett motargument. Och då skulle det kunna se ut så här på något sätt, att man har först argument 1, ett stycke för argument 1, och sen kommer argument 2, och så har man ett stycke för det. Och sen bemöter man ett motargument i nästa stycke, och så har man ett separat stycke för argument 3. I en bra och tydligt upplagd argumenterande text är det bra att försöka hålla liksom ett argument per stycke, så att det blir väldigt tydligt och lätt att följa för läsaren. Sen brukar man ha någon slags sammanfattande avslutning. Exakt hur den ser ut kan variera. Det kan vara så att man återupprepar tesen eller att man upprepar det starkaste av sina argument en gång till eller lägger någonting till det på något sätt. Eller kanske både tesen och det viktigaste argumentet. Det kan se lite olika ut, men någon slags avslutning. Jag tänkte visa hur det här kan se ut i en riktig argumenterande text. Nu har jag tagit den som är förhållandevis kort. Den är av insändarkaraktär, så den är inte jätteavancerad. Men jag tar det just för att den här presentationen inte ska bli enormt lång. Så här ser den texten ut. Den heter Ordningsbetyg kan stävja stöket i skolan. Där har vi rubriken. Så här låter den. Skolan. Det har under senare tid diskuterats en hel del om huruvida vi ska ha ordningsbetyg i den svenska skolan. Speciellt nu när vi har fått en borgerlig regering som ser ut att vilja göra en hel del välbehövliga ändringar i skolan. Något som jag själv förespråkar, och då speciellt Folkpartiets förslag om ordningsbetyg. Ett betyg som jag hade uppskattat under min skoltid. Kanske låter det konstigt att sätta betyg på uppförandet, men det är nog det som behövs i skolan, då dagens unga inte respekterar skolan och dess regler, som att komma i tid till lektionerna och jobba på dem, att respektera läraren och att inte skolka. Men detta är precis vad som sker i svensk skola idag. Och jag har alltid upplevt att det är de som sköter sig som får ta stryk och får kämpa, medan de som skolkat bara glider in på ett bananskal och fixar betyget i alla fall. Med stor hjälp av lärare och ofta mindre krav, om jag ska vara ärlig. Dessa ordningsbetyg skulle även effektivisera skolan då vissa bråkiga elever kan ta upp mycket plats och tid, som också hela klassen får lida av. Kanske skulle då dessa ordningsbetyg kunna göra att de skärper sig. Jag har hört om kompisar som gått i klasser där de inte ens kunnat ha vikarier på 3 år på grund av att de haft en del stökiga elever i klassen. Är inte det otroligt? Men om det ska finnas ordningsbetyg måste betyget vara lika mycket värt som de andra betygen.
då de människor som betyget drabbar mest annars kommer att strunta i det. Och det här är alltså skrivet av en 18-årig student i tidningen Metro den 9 februari 2007. Och du kan ju fundera nu om du utifrån att följa med den här texten kan säga vad handlar den här texten om? Alltså vad är skribentens tes? Vad är det hen vill? Nu ska jag gå in och titta närmare på hur det här ser ut. Och då använder jag styckena. Lägg märke till att den här texten här ser uppdelad i 5 stycken. Och först kommer rubriken, som inte är ett stycke förstås. Ordningsbetyg kan stävja stöket i skolan. Och om vi har varit osäkra på vad som är tesen så kan den ofta vara i rubriken. Eller kanske det starkaste argumentet är i rubriken. Vi kan ana från rubriken att den här handlar om ordningsbetyg förhoppningsvis. Sen kommer det första stycket som är en inledning då. Och det fungerar som så att det presenterar själva ämnet, alltså ordningsbetyg i den svenska skolan. Och sen kan vi se att den här skribenten har gjort så att tesen kommer i slutet av inledningen. Den är inte jättetydligt uttryckt, men texten pratar om då införande av ordningsbetyg i den svenska skolan. Och så kommer då något som jag själv förespråkar, och då speciellt Folkpartiets förslag om ordningsbetyg. Så där kommer själva tesen egentligen, att den här skribenten skriver och argumenterar för att ordningsbetyg ska införas i den svenska skolan. Går till nästa stycke. I det här stycket så kan vi säga att skribenten har valt att ta upp ett motargument mot införande av ordningsbetyg i skolan. Nämligen att det kanske låter eller verkar konstigt att sätta betyg på någons uppförande. Sen bemöter skribenten det här genom att säga då att det är nog det som behövs. Och varför behövs det? Jo, här kommer en underbyggnad av bemötandet, att dagens unga respekterar inte skolan och dess regler, kommer till tid till lektionerna, jobbar inte på dem, respekterar inte läraren och dessutom så skolkar de. Så här kommer flera exempel som underbygger skribentens påstående att ordningsbetyg behövs. Sen kommer tredje stycket. Och då fortsätter eleven det här resonemanget och kommer med ett argument till, nämligen att de som sköter sig drabbas och de som missköter sig gynnas. Ytterligare ett argument kommer i nästa stycke, nämligen att ordningsbetyg skulle kunna effektivisera skolan. Och sen så underbyggs det här då med exempel att skribenten tänker sig att ordningsbetyg kan göra att de bråkiga och stökiga eleverna skärper sig och ger ett exempel från personlig erfarenhet, något som skribenten har hört talas om då, en klass där de inte kunnat ha vikarier på 3 år för att de haft så stökiga elever i klassen. Och sen kommer avslutningen som då är en slags återkoppling till tesen i det här fallet då, att om det ska finnas ordningsbetyg måste betyget vara lika värt som de andra betygen. Då de människor som betyget drabbar mest annars kommer att strunta i det. Och här kan vi se att skribenten liksom preciserar tesen här i avslutningen. Inte bara ordningsbetyg utan ordningsbetyg som ska vara lika mycket värda som de andra betygen. Annars kommer det inte att funka. Och på det här sättet kan man också naturligtvis avsluta en argumenterande text. Men det där upplägget i stort, alltså man har en inledning där man presenterar sammanhanget och sin tes. Och sen i stort sett försöka hålla det till ett argument per stycke. Alternativt bemötande av motargument. Och sen någon slags avslutning. Hade det här varit en längre artikel, kanske en debattartikel snarare än en insändare, så hade vi förhoppningsvis kunnat se mer
hänvisning till fakta och kanske en mer sammanfattad avslutning. Men i en insändare som är en ganska kort text så är det här ett ganska rimligt omfång.